Tjenare alla måttfiskare! Idag så kommer den efterlängtade videon som många frågat efter. Edvin har fått som straff att han måste köra en hel dag med de fulaste färgerna på Flatnose som jag har designat till Fotofish. Och det är sådär hett i skärgården så blir det ett riktigt straff för Edvin alltså. Du har tagit de fulaste färgerna och blandat ihop dem liksom. Det är något nytt jag måste testa. Ja, en giftig en alltså. Men varför tar du inte min? Vi var ju side by side. Ska det bli kul att fiska med fula färger? Alltså det här känns inte bra. Jag är ju sån här som gillar färger verkligen. Jag tror ju mycket på så här fina färger och det ska kännas bra liksom när man står där och nöter. Men jag är lite orolig nu. Jag vet inte riktigt vad jag förväntar mig här, men jag kan tänka mig hur brutalt fula de här betorna är. Jag har inte fått se dem än, så ja, jag vet inte riktigt vad jag väntar mig. Och det var ju så att vi var fiskade lax i somras och körde strafffiske. Den som fick den minsta topplaxen, den var tvungen att fiska en hel dag med de fulaste färgerna i Fotofish som den andra designar. Och Fotofish är liksom ett verktyg som man kan designa färger på exakt hur man vill. Man kan välja, ja, det är obegränsat nästan med möjligheter. Så jag gick in där och sen designade 3 fula färger. Så nu Edvin ska du få se på de fula färgerna alltså. Jag hatar alla färger som inte är fina. Alltså typ så här rosa, det är typ det värsta jag vet. Jag hatar så här illrosa beten. Det är något jag aldrig skulle köra med. Sen kan man ju ändå fiska så här blåa, starka blåa går, gröna går liksom, men jag hoppas inte du har gjort för mycket rosa, för då kommer jag att stå här och må dåligt idag. Alltså det är hett. Men de finns i min väska där. Ja. Så du kan få äran att öppna. Frågan är om man vågar. Nej, det första jag ser är rosa. Tobbe, vad har du gjort? Nej, vad ful. Usch, vad ful. Det här är första och nej, det här var ju ingen vacker skapelse alltså. Visst, om det är så här supergrumligt vatten, så här verkligen så här mörker liksom. Men det här är liksom så här klart skärgårdsfiske. Och ja, den är ju inte vacker i mina ögon alltså. Rosa och blå och gul och grön. Den har inte ens pupiller, Tobbe. Den har inte ens pupiller. Du får inte få någonting. Sen har jag designat 2 till. Du har 2 av varje. Är alla rosa? Kommer du inte på något bättre? Nej, vad är det här? Alla är rosa. Alltså jag har hoppats på att kanske en färg som mest var rosa, för det är så fult. Men alla är rosa. Du har tagit de fulaste färgerna och blandat ihop dem liksom. Det var ju liksom ingen slump att jag gjorde alla rosa, för jag vet ju sedan tidigare när jag frågade Edvin en gång vilken färg han tycker minst om, och han sa ju rosa. Så såklart så gör jag ju alla chockrosa alltså. Och här har jag gjort 3 stycken basfärger. Det är svart, det är pearl och det är gold digger. Och här får du leka med. Det här är, alltså titta på dem. Och gul paddel. Alltså det är värsta Sverige-jiggarna här bak, och jag hatar gult och blått tillsammans alltså. Men Clear Blue Lemonade är liksom gult och blått, jag hatar det! Men du kommer få faktiskt börja med den. För den, nej, den är värst! Exakt. Så du måste få en fisk på den innan du får byta. Alltså det här är, alltså, det kanske inte låter som ett straff liksom, men för mig så är det här, alltså det här är jobbigt alltså. Jag hade hellre typ ätit surströmming, Tobbe, för att alltså det här, alltså jag tänker vi har missat chansen att få värsta 10:an idag liksom. Och det bästa det är ju att jag får köra med vilka jiggar jag vill. Så då har jag ju också designat här massor Fotofish, men jag har liksom snygga färger här. Eller jag har de flesta snygga. Den kanske inte är så jättesnygg då, men den kommer jag inte köra med. Utan jag kommer köra med, den har jag redan riggat upp alltså. Den ser ut som en abborre och den tror jag är super het alltså här. Jag vill inte se dina, ta bort dem alltså. Ska ta och rigga upp den första här då, den med pearlbas på. Och det är bara att ta en sån här shallow monkey stinger och rigga upp, för det är grunt alltså. Jag kommer nog inte köra vikt idag. Men alltså jag ser ju direkt att det här blir ju inte snyggt alltså. De här röda krokarna brukar ju liksom så här matcha färgerna snyggt. Jag brukar tycka om det, men rött och rosa alltså, det skär ju sig tillsammans. Idag så kör vi i skärgården och då tycker jag det är typ nästan extra viktigt med färgerna alltså, för här inne i skärgården är det ganska klart i vatten alltså, så det kommer verkligen bara poppa ut alltså. Och nu börjar det bli rätt så kallt i vattnet här, så vi ska åka in här nu, långt in i skärgårdsvikerna, typ längst in, alltså så långt man kan komma. För gäddorna brukar samla upp sig där nu under, ja, kallvattensperioden. Så vi tar oss in en bit, sen börjar vi fiska. Nu har vi kommit in så långt så att det enda man kan se här, så långt ögat når, så är det bara vass. Det gillar gäddan, så vi tar och börjar här.
och se om Tobbe får någon fisk helt enkelt. Kolla på den här! Och nu kommer det bli ännu värre när han kommer ner i det här klara vattnet här. Åh fy! Det ser giftigt ut! Är det Hitta Nemo typ alltså? Det är typ clownfish alltså. Värsta fula havsfisken liksom. Exotisk gris där. Det ser fin ut Tobbe. Så min här är ful. Alltså denna färgen tycker jag så himla mycket om alltså. Jävla 90-fisk jag följde efter. Ja! Ja, han hängde inte efter min i alla fall. Det var inte oväntat. Det var ju när han såg din som han stack iväg alltså. Det var det? Han följde efter min, så såg han din typ 20 meter därifrån. Han bara, nej, det är något lut. Fisk! Ja, fisk! Där är Tobbe, där fick du. Du hade efter den och bara, min gädda såg din långt bort och därför stack iväg. Ja, då kastar jag ut och tar en annan gädda istället. På fulfärgen liksom. Tänk om vi liksom knäcker nya koden idag Tobbe och liksom kommer på att rosa är liksom skärgårdens färg. Vi får se. Jag var ju jätteförvånad att det högg. Det bara boom. Jag tänkte, nej, det är sten. Jag har inte mothugg. Det är botten. Sen så bara, ja, det måste vara fisk. Kolla vilken stabb igen. En liten stabbgris är det här alltså. Vad fin färg. Jättefin gädda. Ingen 90-fisk som du hade efter, men jag får ju dem i alla fall att bita va. Ja, men jag tar inte de små, alltså den där färgen tar bara de små. Jag tänkte gå på stora gäddor då. Tänk om det är så, vi får se, det återstår att se. Bebisfärg. Är det så? Det ser ut som en typ Barbie liksom, så att det kanske är som du säger. Gud vad fet. Får vi en lång idag, då kan det vara big one. Hej då! Intressant det här, intressant! Det hade varit kul om jag fiskade ut dig alltså. Då blir det så här, alltså designa mer såna här beten folk. Ja. Jag hade den! Var det? Ja, det är bara pang alltså. Jag hörde det bara, det lät som en samurai typ. Det verkar ju som de vill ha min, men de hugger inte ordentligt. Din högg den för att döda alltså. Nu får de se min, då kommer de bara de är liksom så här lite så här, det där är en vanlig abborre bara. Det vill jag inte ha. Så ser de min och bara, det där. Det är något nytt jag måste testa. Ja, en giftig en alltså. Här fick vi massa pike. Nej! Vad är? De vill inte ta det där, de bara busar med din. Igen! Vad är? Vad gör du? Igen! Tagit 3 gånger nu. Han borde ju hänga efter nu kanske. Det är där! Han är där! Han tog igen! Han står ju där som... Ser du Tobbe? Alltså han bet i paddeln lite grann när du klickar på elmotorn där. Han bara... Nej! Alltså, är detta? De tar ju inte mitt bete. De måste byta färg, eller? Nej! Men vad är... jag orkar inte med mer, alltså. Vad är felet, alltså? Jag får dem verkligen inte att stanna kvar. Den där var ju krokig ändå, alltså. Titta, den var helt ny. Titta hur sönder den har blivit, alltså. Helt uppskuren av gäddtänder. Men jag har inte fått upp en enda fisk på den än. Jag har seriöst haft 8 hugg på 20 minuter. Jäklar vilket hugg! Äntligen! Nej! Det räknas inte. Nej, men det är ingen tävling och så får Messi då. Nej, fast du har inte fått någon. Ja, men den där var ju ändå på. Men vilket coolt tugg precis vid båten bara. Precis vid hoven kommer och bara här ligger hoven, den bara kommer. Ja, då kommer hugg. Nej, men det var, jag bryr mig inte, räknas eller inte räknas, skitsamma. Men det var coolt tugg i alla fall. Denna verkar ju leverera mycket bättre nedvinst alltså. Som sagt, galet mycket med hugg. Det var 9:e hugget för mig idag. Så den är ju totalt bättre. Titta här, jag måste visa här. Ser ni uppskyttaren den här alltså? Titta här. De har verkligen velat ta den. Det finns gädda här i alla fall, det kan jag säga att det gör. Jag tänkte den var bra i den att jag fick den. Men sen efter det så har det inte hänt så mycket. Fast då bara... Har du det? Ja. Men varför tar du inte min? Vi var ju side by side. Nu börjar jag få de här alltså. Och jag börjar inte att få någonting längre. Alltså jag fick en bra start där. Jag trodde att liksom levererades bara slutar att göra det. Men de tycker om min. Huggen har ju inte haft problemet tidigare. Huggen har jag fått. Det var ju krokningen som var problem. Men nu har jag börjat kroka de här.
Det är kul, ingen jättestora, men som ni ser här så har de lite iglar så de är liksom ganska köldstela. För det är ju inte varmt i vattnet. Jag är så glad att jag slipper köra med den där fula rosa alltså. Den här borrfärgen är ju den som levererar. Och jag är inte alls glad alltså, det känns inte bra längre. Jag fick en bra start men nu börjar jag få ångest här. Så jag får ju inga hugg och Tobbe får ju massa hugg här. Vi sa ju så här att om Edvin fick en fisk på den där fula rosa så fick han byta till en annan ful rosa. Kanske ska byta till en ful rosa med mörk istället här. Jag har ju både med Golddigger och med svart bas på. Så jag funderar på att ta den här svarta basen istället. Men det är så här vit mage och skit, det är inte snyggt alltså. Det är ful men ja, kanske ska göra det. Nu har jag liksom klarat av den uppgiften som Tobbe gav mig. Jag skulle få en fisk på den här först. Nu har jag fått det. Sen har det varit så dött nu så jag känner att jag måste prova den här. Alltså det är inte jättestor skillnad på den. Men det är liksom mörkare bas i alla fall. Det känns lite hetare tycker jag. Usch vad ful den är. Fisk? Nej. Jo. Jag vet inte, det var jättekonstigt. Det här hugget var så alltså det blev inget hugg. Den bara var på. Jag fattade ingenting. Jag tänkte, vad är det här? En botten liksom. Så bara började rycka och ha sig. Ja, det är ju en gädda. Det hugget var jättekonstigt. Alltså det var helt stört hugg. Jag bara vevade så här, så bara var det som att veva ner i tjockgräs här. Det bara tyngre och tyngre. Jag bara, vad är det här? Skitkonstigt. Jag har fått många gäddhugg och jag har nog aldrig varit med om en sån där grej riktigt. Det är sådana hugg man får på de här färgerna kanske. De bara vet inte om de vill ha den. Det gäller ju för gäddorna att äta upp sig nu när de har chansen här. Inför vintern. Det var typ direkt när jag bytte till den där ju. Kolla vad iglar de har på sig. Här ser man de bara står stationärt och bara trycker. Kolla den som sitter på fenan där. Då åker de på mig. Där. Ja, gädda. Den är fin, finast idag. Den är fin ju. Ja, alltså tjock alltså. Den är jättetjock. Den är ja, jag puttar i dig, men det var här. Lugnare. Hur känns det, Edvin? Det känns jobbigt för att vi står här vid en vass och glider. Så hade jag efter en gädda faktiskt, men den vill inte hugga på min fula. Men den var ju tjock alltså. Ja, det var den. Men titta, det är därför jag har så segt fiske då. Titta, jag bara kryllar av iglar. Kolla på dem. Vänta, kolla. De bara hoppar och far. Titta vilken krok den är krokad i. Den längst bak. En krokspets. Sitter lite i hakan där. Längst ut alltså. Ja, de är inte så jättebra taget där. Men den väger mycket. Det gör den är stabil liksom. Jag vet ju inte om jag borde byta runt färg här. Men alltså, jag får ju hugg och sånt på denna nu. Så jag fortsätter väl bara köra. Kör i den här fina. Och när vi kör sånt här skärgårdsfiske så kör jag med denna, min vanliga gäddutrustning. Den där Abu Garcia Stinger Hornet Plus. Den tar 50-140 gram och det är lagom. Och detta spöet är 8,6 fot. Och när man fiskar i skärgården så fiskar man ganska grunt. Och då tycker jag att det är ganska bra att komma långt som ett skrämmedel. Därför är det perfekt med ett lite längre spö som 8,6 fot. Ser man hur långt du kommer där då? Liksom det är det som gör det. Nej, det är inte. Det är färgen som gör det. Ja, det märker jag. Ja. Fin gädda. Vilket jäkla hugg alltså på att tappa spöet. Shit alltså. Fick du grishugg nu på slutet här? Alla är ju stabbiga här liksom. Det är det som är så roligt med sån här skärgårdsgäddor liksom. De är som kompakta svenska köttbullar liksom. Titta, vilken köttbulle. Den är sjukt kompakt alltså. Meatballs! Den bara
Bong! Alltså jag är på att tappa spöet. Ja, du bara började skrika. Jag tänkte, vad gör han egentligen? Då fick ju den här lilla paddan. Och de 2 största har tagit på den där alltså. De 2 största. Jag får ju inte alls lika mycket som du på min. Designa fina färger folk, så slipper ni plågas. Men vi sa ju det. Du ska ju ha ett straff, Edvin. Det blev ju verkligen en straff. Fin gädda. Det var jättefin. Ta och släpp i den igen. Han var inte stor. Kör förbi det här klämmet precis. Jag tror inte så jävla hett precis där strömmar som mest här. Åh, fisk! Såklart fick jag en där med. Jag bara kör förbi då. Åh, abborre! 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 Stor jäkla abborre! De blir grisabborre! Åh, jag har stor abborre på! Shit alltså, kolla den här! Det är jättestor abborre! Vi bara kör gädda och det är liksom så här. Man får typ alltid en bonusborre här. Jag fick ju den när vi körde i våra körde gäddfiskar och alltså den här är ju inte liten, Tobbe. Och på den. Ja, på den fula. Så om ni ska ta grisborrar, då ska ni designa såna här rosa alltså. Då kommer de rosa grisborrarna. Hur galet var inte det där? Borre på 48 cm som bonusfisk på gäddfiske. Alltså det är... Jag råkar alltid ut för att få de här bonusfiskarna på gäddfiske. Alltså jag klagar inte. Det är liksom kul att få stora abborrar. Och på den här fula jiggen också. Alltså jiggen är jättefin. Jag menar att färgen är ful. Nej, det var inte snygg färg. Nej, den är inte snygg färg. Men ja. Ska man ut och fiska 48 cm abborrar på över 1,6 kilo så är det bra färg. Titta på de här fula rackarna alltså. Äntligen så har solen gått ner och den här dagen börjar ta slut. För jag pallar inte fiska med de här längre. Nu ser jag fram emot att åka hem och fiska med mina egna snygga designer nästa gång. Men alltså eftersom jag inte vill ha de här och Tobbe vill inte ha dem, så att jag tänker att någon av er där ute, ni ska få de här. Så om ni kommenterar i kommentarsfältet och skriver hashtag Team Galant eller Team Galant, så kommer vi välja ut en av er och skicka hem de här till er. Tror du ens att någon i kommentarsfälten vill ha de där betarna alltså? Alltså jag hoppas att absolut ingen vill ha dem. Jag fick en stor abborre. Så det var bra. Se till att gilla filmen. Och sen så får ni också prenumerera. Följ oss på Instagram, länkar finns i beskrivningen. Så kan ni gilla om ni gillar strafffiske. Ja, gör det. Jag gillar inte att göra straff, men alltså det är kul att köra strafffiske. Ha det bra alla som fiskar där. Tja! Ses nästa gång!